Warning. Approach with caution. Person thinks he's in a cowboy movie. Så lyder Ashkans Instagram-bio. Han beskrivs vid 2008 ha en kriminell meritlista som gör att han kvalar in på listan över Sveriges farligaste män. 10 april 2005 på söndags eftermiddagen får polisen larm om skottlossning i Örtagårdsparken vid Västra Skrävlinge kyrka utanför Rosengård. När poliser kom fram fann de 5 tomma patronhylsor och en kniv. En man dök senare upp på ortopediska kliniken i Malmö med skottskador i benet. Han berättade att han hade blivit beskjuten utan anledning när han joggade förbi parken. Polisen rubricerar skjutandet som mordförsök och tror inte på offrets historia om att skotten avlossades utan anledning. Ashkan är då 21 år gammal, redan medlem i brödraskapet Wolfpack, och han åker fast för att ha skjutit den jämnåriga mannen och sätts i fängelse till januari 2007. En månad efter han har muckat från fängelset häktas han igen, misstänkt för mord. 27 januari 2007 på brödraskapets fest på Ångpannegatan på Hisingen i Göteborg. Ett kalas som slutar med att en av männen på festen knivmördas. Offret Håkan var en 35-årig trebarnspappa och tatuerare. Offret befann sig på fest i Göteborg hos det kriminella gänget Brödraskapet när han gjorde misstaget att kritisera någons tatuering. Det blev inledningen till en sällsynt brutal dödsmisshandel med både kniv och kofot. Efteråt dumpades Håkans kropp utanför lokalen på Ångpannegatan där han hittades senare i en stor blodpöl. 2 män dömdes i tingsrätten för mordet på Håkan till vardera 10 års fängelse. Den ena för att ha hållit i kofoten som slogs mot Håkans huvud, den andra för att ha hållit i den kniv som Håkan stacks med. Mannen som höll i kofoten överlämnades till rättspsykiatrisk vård. Ashkan, som från början erkände att han höll i kniven, blev dömd i tingsrätten och fick 10 år för vad som ansågs vara mord. Ashkan överklagade till hovrätten och efter förhandlingen i hovrätten släpptes han dock och Ashkan friades helt av hovrätten. Natten till 19 juli 2007 kastar 23-åriga Ashkan ut från klubben Etage på Stortorget i Malmö tillsammans med en annan man runt 2-tiden. Vid 03.30-tiden kom förövarna körande på en moped, båda svartklädda och med svarta hjälmar. En är beväpnad med ett automatvapen och skjuter minst 3 skott mot nattklubben. En vakt befann sig utanför entrén, men han blev inte träffad. Vakten var just då ensam utanför dörren. Ovanför entrén där vakterna står och tar emot gästerna syntes tydligt 2 kulhål i fasaden. Ashkan häktas men släpps i brist på bevis. Därutöver döms han för åtskilliga fall av ringa narkotikabrott, trafikbrott och bedrägerier med kapade kontkort. Han döms för krogslagsmål och för innehav av en k-pist, hagelbössa, stubintråd och tändhattar. Han är då bara 23 år gammal. 20 november 2007, tidigt på morgonen, exploderar en bomb i ett radhusområde i Trollhättan. Ingen person kom till skada, men det blev stora materiella skador. I huset bor åklagare Barbro Jönsson som drivit en hård linje mot de gängkriminella, framförallt brödraskapet Wolfpack, och bomben ska vara ett tydligt meddelande och hot mot åklagaren. Malmö, valborgsmässoafton 2008, nattklubben Slakthuset. Ashkan är vid det här laget en 23-årig man uppvuxen i Malmö med skilda föräldrar och den 2 år yngre brodern Amin är med honom på nattklubben. Ett annat högprofilerat brödrapar i Malmös yngre värld, Mirza och Mirte, som styr kokainhandeln i Malmö sedan länge, kommer in. Väl där inne stöter de på Ashkan och Amin. Det blir tjafs mellan de 2 yngre bröderna och även storebröderna Mirza och Ashkan blandar sig in i det uppseglade bråket. De inblandade skriker och hotar, delar möjligen ut slag, vakter och poliser rusar till. Under ytan finns en mycket lång rivalitet grundad i till synes vanliga ungdomsbråk, mindre slagsmål och hotelser under flera år som mynnade ut i en regelrätt fiendeskap mellan brödraparen. Vid den här tiden är Valli och Ashkan nära sammankopplade. Valli är ledaren för den så kallade K-falangen i Malmö, misstänks ha försett Ashkan med vapen vid ett tidigare tillfälle och flera uppgifter säger att Ashkan är Vallis muskler. 7 veckor efter bråket på Valborg blir Valli skjuten av en väntande skytt som tömmer ett helt pistolmagasin mot honom. Valli genomborras av minst 7 skott men överlever attacken. 23 augusti 2008.
På Ashkans 24:e födelsedag märker han att en motorcykel cirkulerar utanför hans lägenhet på Agnesfridsvägen. Han lämnar stället ihop med flickvännen. Strax därefter kastar någon en handgranat upp mot hans fönster. En handgranat som nära på tog livet av en äldre kvinnlig granne då granaten briserade vid fasaden nära hennes lägenhet. 28 augusti 2008 utbryter skottlossning på Söderkulla efter 2 bilar jagat varandra, som ett vittne säger. Någon bränner av minst 10 skott mot en bil full av M-falangens män. Ingen träffas, men 2 kulor går bland annat in i en närliggande vårdcentral. Åren efter skytten slutar med en uppbränd bil och beskjutna vittnen som säger till polisen att de inte har sett något. Ashkan är skytten. De 2 brödraparen i M- och K-falangen pekas av polis ut som ledare, men nyckelpersoner i gängkriget då och under kommande år är det 3:e brödraparet, Ashkan och Amin. Ashkans lillebror Amin sticker inte ut bland Malmös kriminella. När kriget bryter ut 2008 visar rättshandlingar på en man med depressioner, knarkmissbruk och som flera gånger åkt fast för bedrägerier med kapade kontokort. Under vintern 2008 åker Ashkan i K-falangen fast för att troligtvis på uppdrag av brödraskapet ha placerat bomben vid åklagarens hem i Trollhättan. På fri fot är Ashkans lillebror Amin. Mitt under den brinnande konflikten skaffar han sig en andrahandslägenhet i fiendeland, Söderkulla Lindängen. På kvällen den 14 augusti 2009 styr Mirtes från M-falangen till bensinmacken i korsningen Munkattegatan-Bergljusgatan. På trottoaren står en ensam man med en pistol, Amin. Han får ögonkontakt med Mirtes som stannar i sin bil och rullar troligen ner passagerarrutan fram. Det går inte säkert att säga om männen pratar med varandra. Amin skjuter flera kulor mot Mirtes. De träffar axeln och huvudet. Bilen hoppar fram och stannar. Amin går runt bilen, misslyckas med att få upp förardörren, skjuter igen och får sedan upp dörren. Han drar ut Mirtes på gatan, sätter ytterligare ett par kulor i honom. Amin lämnar den döende Mirtes blödande på asfalten, släpper pistolen in till honom, hoppar in i Volvon och drar iväg. Amin binds till brottet med hjälp av DNA-registret. Han har lämnat blodspår på ratten till flyktbilen som han övergav strax utanför Malmö. Blodet kan komma från skador på vänsterhanden, från när han sköt eller från hans försök att få upp dörren med den krossade rutan. Av någon anledning erkänner Amin vid ett av de första förhören genom att rita en skiss över hur han agerade, men i övrigt håller han tyst. Inga kommentarer är svaret under månader av förhörsförsök. Att Amin var just vid macken vid just den här tiden har fått spekulationerna att flöda. Visste han att bröderna i en falangen med vänner skulle träffas någonstans i närheten? Var han ute och trålade efter fienden? För allt kan väl inte ha varit en ren tillfällighet. Under rättegången skrattar Amin vid flera tillfällen, vilket inte tas väl från offrets nära och anhöriga, och kaos utbryter i rättssalen. Ashkans bror Amin dömdes för mordet på Mirtes i augusti 2009. Han dömdes till 15 års fängelse i en rättegång i tingsrätten 2010. Ett straff som höjdes med 3 år till 18 år i hovrätten. Ashkan har på sin Facebook då som omslagsbild en bild på mordet på Mirtes som hans bror utförde. Bilden föreställde där den döda kroppen hade legat. Enligt polisen ska Ashkan vid ett tillfälle i en annan stad blivit förrådd av en nära vän som ska överlämna honom till fienderna. Han ska då fastbunden vid en stol slängt sig ut från balkongen för att komma undan, tagit sig fri och samtidigt svurit hem och att han snart kommer tillbaka. Han lever vid tillfället med 1 miljon kronor på sitt huvud. 8 april 2014. Ashkan bodde under ny identitet i slutet av april 2014 i Umeå. Stora delar av åren dessförinnan hade han spenderat i fängelse, dömd för bland annat ett bombattentat mot åklagare Barbro Jönsson i Trollhättan 2007. Den 28 april 2014 träffar Ashkan en före detta till sin dåvarande flickvän. Bråk uppstår och det slutar med att Ashkan hugger den andra mannen med en kniv. Ashkan häktas och misstänks för försök till mord, men frias av en tingsrätt som gör bedömningen att han har agerat i självförsvar. Den 16 juni släpps Ashkan från häktet.
Därefter återvänder han till Malmöområdet. Under 2014 blev en 22-årig man svårt skottskadad. Klockan 22.13 på måndagskvällen fick polisen larm om att det skulle ägt rum en skottlossning vid en korsning i Landskrona. Polispatruller skickades till platsen där de anträffade en skottskadad man liggandes på en gräsmatta. I samband med en mindre narkotikatransaktion, hasch, 5 gram, blev en 22-årig man på Stenordsvägen i Landskrona skjuten med flera skott, bland annat i magen. Mannen fördes med svåra skador till lasarettet i Lund. Han får allvarliga skador men överlever attacken. Skytten är Ashkan och han är mycket i Landskrona vid den tiden då hans dåvarande flickvän bor där. 15 augusti 2014. Ashkan utsätts för ett mordförsök på motorvägen mellan Lund och Malmö. Vid tillfället körde han en silverfärgad bil som hittades övergiven och sönderskjuten på vägen. Vid attacken användes 2 vapen. Ett hittades i ett vattendrag i Östergötland, men det andra vapnet har använts vid ytterligare ett rad skjutningar. Ashkan överlever attacken. 31 januari 2015. Ashkan ska då ha varit skriven i Malmö men hållit till i Lund men också i Landskrona. Vid klockan 17.35 står Ashkan vid kassan på en snabbmatsrestaurang på köpcentret Mobilia. På övervakningsfilmen från restaurangen syns hur 2 mörkt klädda män kommer in genom en dörr bakom honom. Männen öppnar eld och avlossar flera skott mot Ashkan som bär skottsäker väst. På filmen ses vittnen som förfärat reser sig och springer mot en dörr samtidigt som Ashkan träffas av flera skott. Han springer ut genom en sidodörr mot parkeringsplatsen utanför. De beväpnade männen springer efter och avlossar flera skott mot honom. Männen jagar Ashkan längs med parkeringen framför flera förskräckta lördagshandlare som blir vittnen till dödsjakten. Flera skott träffar bilar och människor tvingas söka skydd i kulregnet. Ashkan springer över parkeringsplatsen svårt skadad efter att ha träffats av flera skott från de jagade männen. Ashkan har träffats i huvudet, ryggen och benen. En bit ner på parkeringsplatsen seglar han ner på marken och dör bakom en parkerad bil. De 2 mördarna flyr efter dådet i en väntande mörk BMW i hög fart längs Per Albin Hanssons väg i riktning mot villaområdet Kulladal. Mördarna kommer undan, men några dagar efter mordet beslagtas en mörk BMW som antas vara flyktbilen. För mordet på Ashkan greps 2 personer i oktober 2015. En då 25-åring som tillhör M-falangens inre krets kallad Rolex-mannen, nära vän med Sami Skitz i Helsingborg, och en yngre man som också misstänktes för mordet på en man i en lägenhet på Dalslandsgatan i september. Medmisstänkt för det mordet var en man som ingår i M-falangen. Likt en efterlyst cowboy med ett stort pris på sitt huvud som Billy the Kid dör Ashkan i ett kulregn. I och med Ashkans död så anses falangkriget i Malmö vara över.